Nu hörni, ska det handla om FN:s deklaration om mänskliga rättigheter som idag fyller 70 år. Världens mest översatta dokument till 360 språk är FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna. Den antogs den 10 december 1948. Eleanor Roosevelt, som arbetat med att ta fram deklarationen, la fram den då för FN:s generalförsamling som hade sitt tredje stora möte i Chaillot-palatset utanför Paris. Deklarationen om de mänskliga rättigheterna består av 30 artiklar som ska slå fast universella och odelbara rättigheter som är lika för alla människor i världen. De handlar till exempel om åsiktsfrihet, rätt till utbildning och frihet från slaveri och tortyr. Syftet var att skydda mänsklig värdighet och på så sätt förhindra nya krig. God morgon till Hans Corell, jurist, också ett långt förflutet som värnare av mänskliga rättigheter i världen, bland annat som FN:s rättschef och i Europadomstolen. Och också Anneli Börjesson som är ordförande för Svenska FN-förbundet som på olika sätt arbetar med just mänskliga rättigheter. Välkomna. Tack. Om vi börjar med dig, Hans. Hur kom den här deklarationen, eller varför snarare kom den till egentligen? Jag tror att det var i chocken efter andra världskriget. Vi ska komma ihåg att den här deklarationen antogs av en generation som hade upplevt två världskrig. Och man förberedde sig mycket noga i FN, och det var änkan efter Franklin D. Roosevelt, Eleanor Roosevelt, som fick i uppdrag att vara ordförande i den kommission som arbetade ut stadgan. Och hon förberedde sig väldigt noga. Man ställde frågor till länder runt om i världen så att de fick bidra med tankar och åsikter innan man satte sig ner och började arbeta ut deklarationen. Mm. Och det påstås ju ibland att det här är ett västerländskt påfund, men det är inte sant. Utan det var många länder som deltog i arbetet på att formulera deklarationen. Och det huvudsakliga arbetet utfördes 1947-48. Och när man formulerade, ska vi säga, de 30 artiklarna, så var det folk från hela världen med. Och i kommissionen gick till exempel en kines som var oerhört aktiv. Det fanns folk från muslimska länder, från Indien och så vidare. Så att när man hör det här argumentet att det här är ett västerländskt påfund, så är det ofta från personer som inser att om det här tillämpades verkligen i deras länder skulle de inte längre få sitta kvar vid makten. Nej. Och när man sen röstade om deklarationen i Chaillot-palatset idag för 70 år sedan, så var det 48 länder som röstade för deklarationen. Och så var det 8 länder som la ner sina röster. De deltog inte, de röstade inte. Men de röstade inte emot den. Och de 8 länderna, det var 6 kommunistländer. Och så var det Saudiarabien och Sydafrika med apartheidregimen där som la ner sina röster. Men så var det. Det var ingen som röstade emot deklarationen. Mm. Ja, Anneli, hur arbetas det runt om idag med de mänskliga rättigheterna som vi fyller 70 år? Det varierar ju ganska mycket från land till land, om man säger så. Men självklart är ju civilsamhällesrörelsen, olika frivilliga organisationer, människorättsförsvarare och så, som lyfter och på olika sätt försöker ge en rättvis bild av hur vi uppfattar att det ser ut. Att lyfta det och få upp det på bordet, försöka få någonting att göra det åt det. Men det varierar som sagt mycket från land till land, det gör det. Mm. Hans, alltså, du har ju arbetat konkret med de här frågorna både i New York, i FN och i Europadomstolen. Vilka av de här 30 punkterna, eller vilken, har liksom blivit bäst genomförd i världen, om man säger så? Ja, det är väldigt svårt att svara på. Ja. Därför att den viktigaste med den här deklarationen, det är att den var inte rättsligt bindande när den antogs. Det var en deklaration, och sådana antogs ju ofta av generalförsamlingen, men vad som har hänt under alla de här åren, det är att deklarationen har blivit folkrättslig sedvana. Den är alltså nu bindande för alla stater i världen. Och vi ska ju komma ihåg att den var också upphovet till de konventioner som finns på mänskliga rättighetsområdet. Det antogs ju 2 i FN. En om politiska och mänskliga rättigheter, och sedan så har vi en om ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. De antogs, de här konventionerna, 1966. Och i Europa så fick vi Europakonventionen redan 1950. Och vi har alltså sådana här konventioner både i Europa, i Afrika och i Amerika på den sidan där, även om USA inte är med i det här. Mm. Och så har vi domstolar. I Europa har vi en i Strasbourg, en har vi i Afrika och en har vi i Mellanamerika där. Och när du hänvisar till Europadomstolen, så var det så att i 11 år så försvarade jag Sveriges regering
i mål inför Europadomstolen. Och när vi förlorade ett sådant mål som vi gjorde ibland med rätta, så togs det mycket allvarligt här i Sverige. Jag fick föredra sådana frågor i sittande regering. Mm. Och ibland så fick man ändra lagen för att inte man skulle upprepa det här som stred mot Europakonventioner. Så det har haft mycket stor betydelse. Ja. Anneli, om vi blickar ut i världen då, som du var inne på, alltså var är de största utmaningarna när det gäller mänskliga rättigheter i vilka länder? Ja, om man tittar på länderna, om man tar det som har skett liksom på senare tid, så är ju USA ett exempel där det går bakåt. USA har ju lämnat internationella avtal och överenskommelser. Iranavtalet till exempel, Parisavtalet, INF-avtalet om kärnvapennedrustning. Och inte minst att de hoppade av FNs MR-råd tidigare här i juni i år. Så den politiken som förs där har ju svängt sen tidigare. Sedan finns det ju en mängd andra länder. Vi ser här Brasilien, Venezuela, ja, Filippinerna. Precis. Filippinerna är ju ett väldigt skrämmande exempel för att säga. När Duterte vill återinföra dödsstraffet dessutom och sänka minimiåldern för straffmyndighet från redan låga 15 till 9 år. Mm. Så det är många som på olika sätt, minoriteter, folk utsätts för hatbrott och civilsamhällesorganisationer för allt svårare att verka i många länder och så. Så att det är en annan era lite nu gentemot tidigare. Vi pratade om det, Hans och jag, innan här. Till slut, väldigt kort, Hans. Hur mår 70-åringen idag? Ja, alltså det är ju ett allvarligt läge, ja, som man säger. Och det ska vi ta på stort allvar. Och den fråga jag ofta ställer mig är, varför är det så svårt att överföra visdom från en generation till en annan? Vi ska ha respekt för det man åstadkom här på 40-talet av en generation som sagt som hade upplevt två världskrig. Mm. Och jag tycker att det är väldigt allvarligt att det backar nu, till och med demokratiska västländer backar på den här fronten. Så det är viktigt att man alltid ställer upp för det här och att man undervisar om det här, inte minst i skolorna, tidigt som möjligt, så att folk får klart för sig vad det här är. Och Kofi Annan, hans budskap var ju mycket klart. Han var inte jurist, men det var fascinerande att arbeta med honom. Han förstod bättre än många jurister att demokratin och rättsstaten är en förutsättning för att vi ska få fred i världen. Mm. Mm.